Carina Bergfeldt inte sig lik, och följarna reagerar direkt. Carina Bergfeldt berättar själv om utseendeförändringen, och följarna är helt lyriska. När norska tv-profilen Fredrik Skavlan meddelade att han tackar för sig presenterade SVT Carina Bergfeldt som ny talkshowvärd i kanalen. Hon hade då tidigare haft uppdraget som utrikeskorrespondent i SVT och bevakat politiska händelser i USA. När Carina var gäst i Skavlan var hon också där på en audition, vilket hon inte visste om. Vi i redaktionen misstänkte nämligen att hon var som skapad för uppdraget. Och det var hon. Med genuin närvaro och trygg professionalitet har Carina överträffat våra högsta förväntningar, skrev Fredrik Skavlan och sin ersättare i ett mejl till Aftonbladet. Carina Bergfeldt tillbaka med ny säsong. Sedan dess har programmet blivit något av en succé. Snart är det dags att välkomna tittarna med en sjätte säsong. På sin Instagram har Carina Bergfeldt gett en återblick till säsongen som var, och påpekade även för tittarna att vara lite extra vaksamma kommande veckor, då det är dags att presentera gästerna inför nästa säsong som startar 12 januari. Visar upp förvandlingen, och följarna jublar. Att det blir en sjätte säsong är inte den enda nyheten Carina Bergfeldt har att komma med. Inför den nya säsongen har hon nämligen genomgått en förvandling. Resultatet visar hon nu upp i ett inlägg på Instagram. Vad säger ni? Det var dags för det årliga besöket till frisören, skriver hon och visar hur hon fått håret fixat och förändrat sin stil. I kommentarsfältet är det många som berömmer Carina. Så snyggt det blev. Nytt år, ny frisyr, skriver en person. Wow, så snyggt! Komma, skriver en annan.